Hej, du lyssnar på Klart, poddradioprogrammet från Stjärnholm Consulting som kommer med ett nytt avsnitt varje måndag. Jag som hälsar dig varmt välkommen heter David Stjärnholm och jag är struktör. Visst händer det att du hamnar på ett möte och du inte har din laptop med dig? Även om du bestämt dig för att föra dina mötesnoteringar direkt i datorn på mötena blir du hänvisad till att notera för hand på ett papper. Om du, liksom jag, föredrar att alltid föra noteringarna för hand på papper så är just pappret ditt verktyg i alla möten. Efter mötet vill du snabbt komma till skott med det du fått på din lott och du skummar igenom dina anteckningar för att samla ihop det du har att göra. I bästa fall har du noterat i ett av våra som smort mötesblock och då behöver du inte alls samla ihop att göra uppgifterna utan de återfinns tydligt och konkret formulerade längst ner på bladet. Men kanske har du ännu inte skaffat ett dylikt block eller du har inte med dig just då så du får lägga en stund på att skumma igenom noteringarna och vaska fram de uppgifter du ska gå vidare med. Ju snabbare och enklare det är för dig att samla ihop och komma igång med uppgifterna som du fått ansvar för, desto mindre frustrerande blir efterarbetet efter mötet och desto mer tid får du till att faktiskt göra det du ska göra. Skaffa dig ett sätt att konsekvent markera att här är en att göra uppgift, oavsett var du noterar. Gör så här. Bestäm dig för hur du från och med nu markerar en att göra uppgift i löpande mötesnoteringar. Det kan vara att du stryker över uppgiften med gul överstrykningspenna, att du ringer in uppgiften, att du sätter uppgiften inom hakparentes, att du sätter en stjärna framför, att du skriver AG framför som i att göra. Nästa gång du sitter på ett möte och tar noteringar eller nästa gång du har ett telefonsamtal och gör stödanteckningar om vad ni kommer överens om, markera de uppgifter du tar på dig på det sätt du nyss bestämde dig för. Efter mötet eller när du lagt på luren så behöver du bara leta efter dina markeringar och snabbt lägga in uppgifterna där du har den att göra uppgifter. Även om du har ont om tid och behöver rusa vidare till nästa möte så ser du till att inget faller mellan stolarna. Du går lättare från ord till konkret handling. Hur gör du för att på ett lättvindigt sätt notera uppgifter ni i möte kommer överens om att du ska göra? Skriv till mig och berätta. För oss som ofta har flera möten varje dag så är varje knep som minskar kringarbetet runt mötena guld värt. Du når mig på david@stjärnholm.com. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.